damer och herrar, mina damer och herrar, då börjar det bli dags att köra igång här i Öresundshuset, detta Öresundssamtal. Jag hälsar er varmt välkomna hit, alla ni som är här i Öresundshuset, också alla ni där hemma som tittar på det här via webben. Peter Danielsson heter jag. Jag är ordförande i kommunstyrelsen i Helsingborgs stad och är ju en av de aktörer som står bakom Öresundshuset. Så vi ser om vi kan få tyst lite på dem där ute också. Så. Det är sjunde året som vi kör Öresundshuset och det är ju Region Skåne, Helsingborgs stad, Malmö stad och Lunds kommun som tillsammans arrangerar seminarier här inne i de här fantastiska lokalerna. Och vi har också i år fem stycken andra partners från näringslivet och från akademin. Och vi fortsätter med det koncept som vi tycker funkar väldigt bra med Öresundssamtal. Och där pratar vi om aktuella och viktiga frågor för samhällsutvecklingen. Och idag ska vi prata om bostadsbristen som ju den senaste tiden har utvecklats till en bostadskris. Vi har ju tagit emot oerhört många migranter från andra länder de senaste åren. Och nu är det inte bara en brist utan också en krissituation. Och vi ska prata idag tillsammans med en namnkunnig panel kring hur vi kan revolutionera bostadssektorn. Hur kan vi se till att få på plats modeller för ökat bostadsbyggande. Och i grunden så handlar det om människors frihet, men det handlar också om ens möjligheter att kunna flytta för att söka ett jobb eller kunna få ta en utbildning som man behöver. Så tillgång på bostäder är en förutsättning både för integration och entreprenörskap och faktiskt också tillväxt. Så det är en jätteviktig fråga. Och det behövs inte bara nytänkande, jag tror det behövs radikalt nytänkande. Och det är bland annat därför som vi har en rad intressanta personer här som ska ge oss lite olika inspel. Så varmt välkomna till det här samtalet och med de orden så skulle jag vilja välkomna upp dagens moderator. Det är Katarina Rolfsdotter Jansson. Tack så mycket Peter. Tack, hej. Fint att se er. Husmoderator har jag varit här nästan hela veckan. Det är jättekul. Och det här med bostadsutmaningarna är ju så spännande för det finns möjligheter inbyggda i dem såklart. Som det alltid finns när det är kris och utmaningar. Skåne stänger inga dörrar. Vi vill gärna testa nya saker. Testa nya finansieringsmodeller. Testa olika nya möjligheter att bygga bostäder på. Och vi ska då lyfta fram lite spännande exempel från offentliga aktörer, från även från framtidens bostadsbyggare. Vi har alternativa boendelösningar som vi ska lyssna på presentationer kring helt enkelt. Har vi varit för fega att testa nya bostadslösningar? Nu tittar jag på nästa person som ska komma upp, Anna Granat från KTH. Anna är forskare på de här frågorna och ska berätta lite grann. Det är din analys, Anna. Välkommen upp. Anna kommer också vara lite sidekick, sidekommentator till mig under den här timmen som vi har framför oss. Och Anna, regeringen har presenterat nu den här 22-punktsförslaget. Jag vet att du har läst det och begrundat det. Vad säger de kring de här 22 punkterna? Vi kan väl säga så att Sverige är i en väldigt allvarlig situation när det gäller bostadsbristen. Vi har ett ganska högt byggande med 34 000 lägenheter per år. Men Boverket har ju prognostiserat att vi behöver bygga minst dubbelt så mycket. Mm. Och vi har en explosionsartad befolkningsutveckling där vi har gått från 9 till 10 miljoner på 13 år. Och vi förväntas gå från 10 till 11 på 7 år. Och frågan inställer sig då, var ska alla de här människorna bo? Vi ser nu en rad kreativa förslag som kommer från branschen och från vissa kommuner där man jobbar stenhårt på att hitta lösningarna och det är väldigt roligt och bra. Det som saknas i det här pusslet är ju rikspolitiken. De är inte riktigt med på banan riktigt. Nej. Jag ska lämna dig i fred här uppe och gå ner så du får köra din presentation. Ja, det är väldigt kort. Jag har gått igenom de här 22 punkterna och tittat på vad de innebär och vad som saknas och hur man skulle kunna gå vidare med det. När man tittar på dem så kan man snabbt konstatera att punkt 1-14 det behandlar detaljplaner, mark och byggregler. Det är frågor som har diskuterats ett antal år som är färdigutredda som det snarare är förvånande att man inte redan har genomfört. Så det är bara att ut och köra och så kan vi bocka av dem. Sen när vi har de resterande 8 punkterna i programmet så rör det skatter och hyresmarknadens utformning och
också lite överraskande där en temporär lagstiftning. När det gäller, det här är de stora, tunga frågorna där åsikterna inom politiken går väldigt vitt isär. Där man hade hoppats att man skulle komma överens under de bostadspolitiska samtalen, men inte gjorde. När man läser de här regeringsförslagen då, så tycker man att det här var ju lite blekt. Det är verkligen en miniminivå man föreslår. När det gäller skatterna då, så har man slopat taket för uppskovsbeloppet i realisationsvinstbeskattningen. Det är ju en liten åtgärd, men vi får nöja oss med det så länge. Och Peter Eriksson har ju hoppats att, eller han har sagt att han ska återkomma med fler åtgärder under hösten. Så får vi se då. Sen när det gäller hyresmarknadens utformning så innehåller de här förslagen, som jag tycker då lite luddigt, om att utveckla hyressättningsmodellen, ska öka privatbostadsuthyrningen och så föreslår man kreditgarantier eller andra finansieringsmodeller. Det här är ju någonting som också har diskuterats under många år, där vi alla är medvetna om att de här frågorna måste lösas. Här måste man ju bli betydligt mer explicit och tala om vad är det man vill göra. Och sen så på slutet då så kom det här med temporär lagstiftning. Och min första reaktion måste jag säga var väldigt negativ när jag läste den. Jaha, nu kommer nödlösningarna. Nu har man inte gjort någonting på så länge, så nu måste vi panikagera här. Men man kan ju också se det som den tidigare panelen gjorde. De var mycket mer positiva än jag och såg att nu har vi chansen att testa. Lite här och lite där. Och se om vi sen kan göra de stora förändringarna. Jag ska också ta till mig det och bli lite mer positiv. Men det man säger, sammanfattningsvis så kan man säga att de här 22 punkterna kommer inte räcka långt. Regeringen måste skärpa till sig och göra mycket, mycket mer. Men man ska också vara realistisk och se att de har 2 år på sig. Och det, i det så ingår det ju en valdebatt. Så rent realistiskt så skulle jag vilja se att genomför man det här och blir lite mer explicit under den här korta tiden man har kvar, så vore väl det utmärkt. Sen så vill jag också skicka med till en av våra paneldeltagare här, sitter och antecknar, att det här 22-punktsprogrammet är ju något jättebra att man spaltar ner vad man vill göra. Det ser jag som något mycket positivt, men jag ska avsluta på en liksom, lite gladare ton. Och det tycker jag att alliansen också borde komma med sitt motsvarande. Nu när samtalen har havererat så vore det jättebra ifall vi kunde få 2 paket att ta ställning till under resten av mandatperioden. Tack så mycket, Anna. Tack så mycket. Anna kommer att dyka upp lite upp och ner på scen här för att hjälpa mig med lite kommentarer från din expertis bakgrund som forskare. Tack. Bygggemenskaper. Spännande, spännande. Ett koncept där en grupp människor både planerar, bygger och använder bostäderna. Andreas Eklöf, du är vd på Enobi och nu ska du berätta för oss om hur ni arbetar med bygggemenskaper. Just det, och jag ska göra det i raketfart. Jag har 5 minuter på mig och jag ska egentligen prata om 4 saker. Jag ska prata om först, vad är en bygggemenskap? Det andra jag ska prata om är, vad gör vi på Enobi med bygggemenskaper? Det tredje är, hur kan då bygggemenskaper bidra till den här bostadsrevolutionen som vi diskuterar just nu? Och sen har vi det här med utmaningar. Det som utmanar bygggemenskaper för det faktiskt ska bli någonting. Okej, om vi börjar med det så kan vi börja titta på att det finns en definition, och det är att en grupp människor som utifrån sina egna ambitioner tillsammans planerar och låter bygga och senare använder en byggnad. Och det kan vara vilken byggnad som helst, det kan vara en hästgård, det kan vara en industrifastighet, det kan vara kontor, men idag så pratar vi bara om bostäder. Och det här är då bostäder som byggs, designas och tas fram av de som faktiskt ska bo där sen och inte för en så kallad medelmarknad. Bygggemenskaper kan också hjälpa till att utveckla städer på så sätt att de som ska bo i ett område, klara över att de ska vara där, blir väldigt engagerade i sin byggnad, kommer också ställa krav på sin närmiljö, daghem, service, affärer och så vidare. Det finns naturligtvis en social dimension i att bygga bygggemenskaper. Den sociala dimensionen handlar om att man jobbar tillsammans med sina grannar när man håller på att utforma sin byggnad. Och så finns det ju en ekonomisk dimension. Det vill säga att det är de som ska bo där som säger hur mycket får det här kosta och vad är det vi vill ha i våra bostäder.
På Inobi så har vi närmat oss det här från flera olika håll. Mina kollegor har ritat någonstans drygt 200 småhus, eller villor om ni så vill kalla det så. Att göra byggemenskaper är egentligen att göra villor för många personer samtidigt. Det är inte speciellt komplicerat. Vi tycker också om att tanken på att utveckla flerbostaden som bostadsform. Det är en ganska rolig arkitektonisk utmaning. Och det finns också det här att vi är ganska bra på att driva processer. Vi jobbar ganska mycket med utveckling, utvecklingsplaner och liknande. Och att ha en byggemenskap, det är ju en parallella process man driver hela tiden. Dels är det en ekonomisk process, det är en juridisk process, det är en relationell process. Man ska vara sams under tiden med de man ska bygga ihop med. Det är en design, det är en gestaltningsprocess och så vidare. Vi har lärt oss från att titta på Tyskland att vi delar väldigt tydligt på rollerna. Vi ska ha någon som leder byggemenskaperna och en arkitekt som ritar det att de ska bo i. Man ska inte blanda ihop dem, då kan det bli kakofoni. Därför anställde vi förra året Sveriges första byggemenskapsledare. Det har gått väldigt bra. Vi kommer att anställa en till i höst. Vars uppgift är bara att jobba med de här grupperna av människor. Tillföra kunskap till grupper av människor. Driva på grupper av människor som ska bygga ett hus. Vi har utgått från bostadsrätten som form. Bostadsrätten är utmärkt. 1930 när lagstiftningen kom så handlar det om att bygga bostäder i kooperativ form. Och det är precis vad BRF handlar om. Eller vad byggemenskaper handlar om. Vi jobbar med egna byggemenskaper, sådana där vi går in och utvecklar, tar fram ett koncept, människor ansluter sig, kan vara med. Vi jobbar med existerande grupper som behöver hjälp för att styra sitt projekt åt något rätt håll. Och vi hjälper till att stötta kommuner, vi jobbar med privat näringsliv, annan offentlig sektor i att förklara vad byggemenskaper är. Byggemenskaper kan bidra på sitt sätt till den här revolutionen. Det är en småskalighet i byggemenskaperna. Det finns en inbyggd nyfikenhet i byggemenskaperna. Det vill säga, det finns en innovationslust som kanske inte finns överallt inom våran bransch. Det finns ett socialt underifrån perspektiv. Det är grupper av människor som går ihop och säger vi vill bygga ett hus gemensamt på den här platsen. Och inte det minst, det är byggemenskaper täcker in någonting som marknaden kanske inte definierar som marknad. Det vill säga för små bostadshus eller bostadshus i områden som marknaden inte är intresserad av. De stora utmaningarna i detta när vi jobbar med byggemenskaper är naturligtvis att driva processerna framåt utan att man för den skull ger avkall på byggemenskapsdeltagarnas frihet och möjlighet att påverka. Det handlar om att jobba med kommunala planeringsprocesser med jättelånga ledtider. Vi har intresserat oss för byggemenskaper sedan 2012. Vi har hållit på i detaljplan nu i 3,5 år på Gråberget i Göteborg. Vi är fortfarande inte klara. Vi har naturligtvis en ekonomisk del i detta. Dels att välja kreditinstitut för vad byggemenskaper är. Det är en färdigsåld BRF. Det är bara att köra. Det är väldigt enkelt om man kan få dem att förstå det. Men också när ska man betala mark och hur mycket ska man betala till kommunerna. Och sen naturligtvis så handlar det om att genomföra och skapa goda exempel för byggemenskaper. Och bara som en liten snabb avslutning, vi pysslar med två områden där vi har byggemenskapsgrupper igång. Det ena är på Ärlegatan som ligger på Gråberget i Göteborg, närheten av Mariaplan i Majerna. Där kommer det bli ungefär en byggemenskap med ungefär 30 familjer. Och sen har vi på Körn i Höviksnäs där vi håller på att bygga en ekoby i egen regi. Där vi nu först ut med vanliga BRF-er. Sen kommer det bli 3 byggemenskaper och slutligen hyresrätter. Så där hoppas vi då ska bli bra exempel. För er som tyckte det här gick lite fort så har jag med mig ett antal av den här lilla fina boken. En liten bok om byggemenskaper. Ni kan leta reda på mig efteråt. Jag är lång, jag syns ganska bra och så kan ni få en av mig. Tack så mycket. Tack så mycket, Andreas. En snabb fråga. Vi låter Anna komma upp och kommentera när alla tre har presenterat så blir det inte så mycket upp och ner. Jag har bara en fråga. Är det många som gör som ni? Nej. Nej? Bra. Vi pratar mer om det sen. Boklok, hur bygger man in gemenskap och engagemang från de boende? VD på Boklok, Johan Spangenberg, välkommen upp och berätta också i förhållandevis snabb takt vad ni gör för någonting. Det ska jag försöka göra. Ska ni ha någonting att vila ögonen på också? Det kommer. Ja, ja. Boklok, ja, det är ju ett boendekoncept som är skapat av Skanska och Ikea.
Vi har funnits i ganska många år nu. Noga räknat 20 år. När vi började en gång i tiden så var hela idén om att tänka lite annorlunda. Uppdraget, eller uppgiften från Skanska IKEA och faktiskt från Ingmar Kamprad själv, det var att vi ska skapa hem för riktigt vanliga människor med vanliga plånböcker. Och mer eller mindre av en slump så valde vi att vi ska kunna erbjuda bostäder för en ensamstående kvinna med ett barn som har medianlön i Sverige. För 20 år sedan så var det en ensamstående sjuksköterska med ett barn. Och när vi gjorde baklängeskalkyler, så kallade kvar att leva för kalkyler, så hade hon råd att betala 3000 kronor i månaden för sitt boende när allt annat var borträknat. Det var det första liksom, faktum, första utgångspunkten. Den andra utgångspunkten var, hur vill då hon bo? Då var vi ute och pratade med mängder av människor tillsammans med IKEA, som också gör mängder av hembesök hos sina tänkta kunder, hur de vill bo i sina hem, för att få en bild om hur vill de här människorna bo. Först därefter gick vi till ritbordet. Och när man har den uppgiften, vi har ju alltså tak på intäkten, vi kan inte ta mer betalt än så här, och vi vet hur människor vill bo, ja, då har vi bara en väg att vandra. Vi måste vara småländsk bondsnåla i allt vi gör. Och vara väldigt förnuftiga för att hitta rätt lösningar, för att skapa de här bra hemmen. Och jag kan säga, jag har jobbat med detta i ganska många år på heltid, och personligen tycker det är så befriande. För vi har bara en väg att vandra. Vi tycker själva att vi gör det ganska bra. Vi bygger ungefär 1000 lägenheter om året. Och för att blanda in just det ordet gemenskap, hur får vi in det i vårt tänk då? Jo, redan från början, i och med att vi ställer frågorna till de tänkta kunderna, hur vill vi bo? Så skapar vi ett fundament för att konstruera hemmet på ett sådant sätt så att det skapar förutsättningar. Vi gör också omfattande, det gör vi fortfarande varje år, omfattande kundundersökningar. Var det bra? Stämde det? Passade? Och så vidare. Och sen i köpprocessen, för vi jobbar huvudsakligen med bostadsrätter, så handlar det om att skapa naturliga tillfällen för de blivande grannarna att lära känna varandra så de kan bilda sin gemenskap. Vi tror inte på att man ska skapa en massa konstruerade situationer. Men i köpprocessen, när vi säljer alltid på IKEA-varuhus, kunderna kommer allihopa, och redan där bara liksom några, liksom man ser på dem att de börjar liksom se varandra. Sen innan de flyttar in så har vi heminredningskvällar. De får träffa professionella inredare från IKEA på IKEA, får liksom tänka in hur ska vi bo, och då träffar de varandra. Sen har vi grillkvällar så de får se sina blivande hem. Massa grejer gör vi under köpprocessen fram till de flyttar in. Och tro mig, väldigt ofta så känner ganska många av de blivande grannarna varandra redan vid inflyttning. Till sist några ord om då revolutionera bostadsbyggandet. Ja, det gör vi naturligtvis inte. Dock är det som så att jag tillhör en industri, byggindustrin, som är full av gnällspikar. En jävla konservativ industri, om jag ska säga det själv. Och det gillar inte vi. Vi är i Boklok, vi har bestämt oss för att vara möjlighetsorienterade och ges fan på att det går. Det är också därför som vi har på 5 år gått ifrån 300 sålda hem om året till 1000. För det finns så många möjligheter där ute. Du måste bara våga välja väg. Vi har valt vår väg. Vi bygger från vanliga människor med vanliga plånböcker. Och därmed så har vi också vågat ta, som ett medel för att faktiskt lyckas med detta, så har vi vågat ta ställning för att bygga samma lägenhet om igen. Och då är det många som säger till oss, ja, då får vi ett nytt miljonprogram. Det tror vi inte alls. Vi bygger många projekt, många små projekt på många ställen. Från Ystad i söder till Kiruna i norr. 30 lägenheter här, 40 lägenheter där, 50 lägenheter där. Det kommer inte bli ett nytt miljonprogram. Men det handlar om att bestämma sig och våga välja väg. Och vi har valt vår. Vi hoppas att fler väljer samma väg. För vi tror att den här industrialiserade och faktiskt standardiserade vägen är en lösning. Inte den enda, men en lösning bland alla de lösningar som måste till för att vi ska knäcka den här så kallade bostadskrisen som vi befinner oss i. Tack. Tack så mycket, Jonas. Jag tänkte på det du sa, att de fick träffas där. Då kanske de inte är ensamstående längre. De ska väl flytta ihop. Det har hänt mer än en gång att jag vi har sålt två år, så skulle de ha en trea på slutet. Jag kan tänka mig det. En riktig fråga också. Ja. Såklart. Kommer ni att öka takten?
Vi behöver öka takten generellt i Sverige. Kommer ni liksom att gasa på? Har ni möjlighet att göra det? Vi kallade vår förra femårsperioden, nu dubblar vi. Och det gjorde vi lite mer än. Och vi har sagt att vår nästa femårsperiod så dubblar vi igen. Okay. Det är planen. Det är en plan. Den är vi glada för, vi behöver mycket bostäder. Olof Andersson är en man i Malmö som har gjort väldigt speciella saker i sitt fastighetsbolag Trianon. Välkommen upp Olof Andersson och berätta om hur du involverar de boende i upprustningen. Tack för det. Tack. Så, vi är ett lokalt fastighetsbolag, entreprenörsdrivet. Vi äger, förvaltar, utvecklar och bygger fastigheter i Malmö. Vi har ett bestånd på 1300 lägenheter och 170 lokaler. Vi producerar nya lägenheter. Vi har 200 lägenheter i produktion. Och byggstartar ytterligare 100 i år och har satt ett mål på 3-5 år att vi ska bygga 500 nya lägenheter. Och den trånga sektorn för oss är att hitta byggbar mark. Men det sa jag på förra arrangemanget också. Vi äger det här området ute på Lindängen i Malmö, södra delen av Malmö. Där är miljonprogramsområde. Det är byggt 1973-75. 400 lägenheter, det bor över 1000 människor på området. Vi köpte det här 2010. Det var ett väldigt nerslitet område. Dåliga relationer med hyresgästerna. Det hade varit bränder, det bodde folk i källaren. Ingen ordning reda överhuvudtaget. Det hade varit vi var den fjärde ägaren på 10 år. Så det tog ett tag bara att skapa ett förtroende bland hyresgästerna. Och vi bestämde oss för att vi ska rusta upp det här hållbart. Både fysiskt, socialt och vi ska energieffektivisera. Vi har inte gjort någon total renovering som ger kraftigt höjda hyror. Utan vi har renoverat skalen på husen, bytt alla fönster och bytt all teknik. Och sen renoverar vi lägenheter vid omflyttning. Och en trerumslägenhet, det går standardhöja den så vi kan få upp den kanske 2000 i månaden. Men vi har lärt oss det där att det matchar inte betalningsförmåga och betalningsvilja på området. Så vi har en annan variant där vi inte standardhöjer lika mycket. Men det är en fullt renoverad lägenhet och det blir 600 kronor i hyreshöjning. Och socialt hållbart. För oss är det sociala hållbara, det är mycket jobbskapande när människor kommer i arbete. Så jag har satsat på det. Vi har anställt 10 personer i Trianon som bovärdar, fastighetsskötare och lokalvårdare. Vi har ställt krav med sociala villkor i upphandlingen när vi har rustat upp området att våra leverantörer ska anställa boende. 12 av våra boende har jobbat ett år hos våra leverantörer. Och där har vi varit väldigt konsekventa. Det har varit leverantörer som har sagt nej till det här och då har vi inte gjort någon affär. Har vi valt andra leverantörer. Fritidsverksamhet. Vi byggt en öppen förskola på området. Vi samarbetar med den lokala fotbollsföreningen. Vi satsar på barn och ungdomar. Vi betalar halva medlemsavgiften för alla barn och ungdomar som spelar fotboll i den lokala fotbollsföreningen. Och alla hyresgäster får en gratis odlingslott. Det är ett samarbete med Malmö stad som bygger en stor fin park i närheten av vårt område. Och sen har vi byggt jämställda platser, jämställd utemiljö, precis färdigställt det. Och allt det här, det skapar ju en delaktighet och en stolthet bland hyresgästerna. Och vi kan säga idag, resultaten av det här arbetet som vi har hållit på med nu i 6 år. Det är att vi har dubblat fastighetsvärdet. Och det beror givetvis delvis på att marknaden har förändrats och räntorna har gått ner. Och att vi har energieffektiviserat, halverat energiförbrukningen. Det är också ett ökat värde.
Men ungefär en tredjedel av det ökade värdet, det beror på att bilden av området har förändrats. Vi har skapat 32 jobb. Vi har ytterligare 10 jobb i den nyproduktionen vi bygger precis i anslutning till området. Och det här, de jobben hos oss, de 10 jobben, det är riktiga jobb. Det är fasta anställningar och inga bidrag och avtalsenliga löner. Och hos våra leverantörer är det ett antal som har fått fortsätta efter att det här året har gått ut. Höjd förvärvsfrekvens på området. När vi började på Lindängen 2010 var den förvärvsfrekvens på 47%. Nu är den uppe i 52% på Lindängen. Och om man jämför med Malmö i övrigt så har Malmö bara ökat 2%. Vi har ökat 5% mer på Lindängen. Och det är ett av de områdena i Malmö som där andelen hushåll med försörjningsstöd minskar. Minskad omflyttning. När vi började hade vi 20% omflyttning. Det var bra hyresgäster som flyttade från området. Idag har vi 7% omflyttning. Det är lägre än i vårt övriga bestånd. Och vi har inget klotter och vandalisering överhuvudtaget. Vi har också räknat på samhällsnyttan i det här. Och låtit VSP göra en utredning på det här. Och då har vi inte tagit och räknat på jobbskapande. Vi har inte tagit de som har varit längst från arbetsmarknaden utan någon form av medel i mitten. Och då är det en samhällsbesparing på 7,5 miljoner om året på att 32 boende har kommit till arbete. Nu bygger vi nya lägenheter precis på en parkeringsplats som inte användes i anslutning till området. Människor har möjlighet att göra en bostadskarriär. Många vill bo kvar på området. Vi bygger ett tvättotek och ett café där våra anställda idag ska kunna göra lite av en karriär och börja driva tvättotek och café istället för lokalvårdare. Och så tar vi in nya lokalvårdare på området. En förskola för 100 barn. Och den utgör till Malmö stad. Och där har vi ett lokalvård kan man säga att Malmö stad ska verka för att städningen av förskolan ska ske med lokal arbetskraft. Ett gym. Och sen får vi även dit hemtjänsten där och tänker ha en del lokaler kvar där de boende ska få driva verksamheter som vi ska hjälpa till att dra igång. Så avslutningsvis, jag var här för 3 år sedan och berättade vad vi skulle göra. Och då avslutade jag med att säga att jag tror det här är kloka investeringar vi gör. Idag vet jag att det här är kloka investeringar och ett bra sätt att utveckla ett bostadsområde på. Och människor flyttar till Vårsången idag för att de vill bo där, inte bara för att ha någonstans att bo. Tack för mig. Ganska imponerande, får man väl säga, Olof. Jag vet att du får ju en del studiebesök. Ja. Hur ser du att det här kommer att ta fatt i andra delar av Malmö och andra delar av Skåne och andra delar av Sverige, det du gör? Du är rätt så beredd att dela med dig av dina idéer och tankar. Ja, absolut. Mm. Och det är ju många som jobbar på liknande sätt, men det är klart att det går att skala upp det här. Mm. Bra, det vill vi höra. Tusen tack, Olof. Tack. Jag tänkte be Anna komma upp och reflektera lite grann kring presentationerna. För er som kom lite sent så är Anna Granat Harsson är forskare från KTH. Ja, vad tyckte du om de här 3 inspirationssnabbisarna, får man väl säga? Jo, det är ju jättekul att det finns så många kreativa människor med hög kompetens som kan hjälpa till att lösa de problem vi har. Ska vi börja med byggemenskaper? Tycker jag. Mm. Jag har ju en bakgrund från Tyskland där byggemenskaper är jättestort. Så jag är van vid det här tänket och tycker att det här är en potential för Sverige också för framtiden. Det bygger ju inga volymer, ska man vara medveten om. Men det som är det positiva i det är att det bygger ju på de boendes egna initiativ. Man sitter inte bara där och väntar på att någon annan ska lösa sin bostadssituation utan man tar tag i det själv. Och det tycker jag absolut bör premieras. Skulle du inte kunna bygga volymer?
på ett annat sätt om man liksom, det var fler som tog efter Andreas i, alltså i stor skala? Var ligger hindren där? Markfrågan. Oftast i den tyska modellen så ser man det inte så jättemycket i de dyra regionerna, utan i områden där man kan få ner markpriserna eller där kommunen är beredd att gå ner i pris ganska mycket för marken för att man ska få den kategori av människor som är mest intresserade av det här. Men visst, det beror ju alldeles på den kommunala viljan. Det som jag tycker är jätteintressant med det är också att det kan möjliggöra en varierad stadsbyggnad. De här projekten kan man spränga in i till exempel tillsammans med Broklokhusen för att få en, liksom en varierad stadsdel. Så att det inte blir miljonprogram som du säger att det inte ska bli, nej? Nej. Precis. Och sen så är det också en tredje aspekt som är väldigt intressant när det gäller äldres boendesituation på småorter. Så vill man ju gärna att de ska flytta ut ur sina villor och in i någonting nu. Men det är väldigt, väldigt svårt att bygga hyreshus eller bostadsrätter på, och få ekonomi i det. Men om de äldre själva tar det här initiativet och går samman så har man ju fullt sålt eller uthyrt redan från dag ett. Och då kan man få finansiering till den här typen av projekt. Så det är ett sätt att få igång flyttkedjan? Ja. Vill du kommentera Boklok? Ja, nu har ju regeringen gått ut och sagt äntligen att man vill satsa på det industriella byggandet och vi hoppas att det är många kommuner som hänger på det. För jag tror att om vi ska bygga volymer så är det absolut intressant. Boklok och Sabos kombohus är de koncepten som oftast nämns i de här sammanhangen. För de anses som extra föredömliga i och med att det riktar sig till grupper som annars har svårt att komma in på bostadsmarknaden. Men man ska vara medveten om att i princip alla byggbolag har den här typen av koncept och har möjlighet att rulla ut det. Och du ser att det kommer att komma på grund av det som de nyheterna som släpptes nyligen, att det kommer att rulla på med det industriella byggandet? Ja, absolut. Bland annat NCC kommer ju att ta sitt tyska koncept nu till Sverige och implementera det här. Och det är har varit mycket framgångsrikt där. Trean, renoveringarna. Det har varit en stående fråga i pressen under en väldigt lång tid. Och här såg vi ett väldigt föredömligt handhavande av renoveringar. Renoveringar är lite att ett tvegat svärd. Vi vill ju ha så fräscha och så fina bostäder som möjligt, men samtidigt ska folk ha råd att bo kvar. Och hur gör man det? Det är väldigt svårt. Men här fick vi ett bra exempel. Sen så tror jag att mycket skulle lösa sig om man gick in i en tätare dialog med Hyresgästföreningen om hyressättningssystemet i de här fallen. Att man kanske kan släppa fram, att det inte behöver vara så dualt. Antingen så renoverar man jättemycket och då får man höja hyrorna. Eller så gör man ingenting och då är hyrorna kvar. Utan att man kan ha lite fler steg på vägen. Det verkar som Trenon har lyckats med det, att det har blivit inte en antingen eller renovering. Utan... Det beror alldeles på den lokala föreningen. Tack så mycket, Anna. Stanna kvar. Nu ska vi bjuda upp resten av panelen här. Eva Thalén Finné, bostadspolitisk talesperson Moderaterna. Välkommen upp. Tackar. Stefan Attefall, KD bostadsminister 2010-2014. Peter Danielsson har redan varit uppe, kommunstyrelseordförande i Helsingborgs stad. Och Björn Abelsson från Lund, ordförande i byggnadsnämnden i Lund. Jag flyttar mig lite åt sidan så vi får plats. Allesammans, vi har lite handmikrofoner till er som inte har det. Hej. Är Björn som inte har det, va? Då har du den att tillgå här. Varsågod. Jag tänkte börja med att var och en inleda med några meningar och kommentera de olika förslagen. Ungefär som Anna har gjort. Stefan, vill du börja med det? Reflektioner? Ja, det är ett jättebra exempel. Och det är bara att tuta och köra. Alltså Boklok, Kombohus och som Anna sa. Alla byggbolag jobbar mer eller mindre med olika industrialiserade processer. Ett viktigt sätt att få utrymme för detta, det är att inte kommunerna ställer massa olika tekniska krav. Det är ju förbjudet i lagen nu, men det finns kvar i gamla detaljplaner och det finns också en del andra sätt att krångla till det. Men om Boklok kommer exempelvis till Jönköping, så har de det jag är verksam nu, så har de haft problem. Därför att de har haft speciella krav på tillgänglighet som gör att sovrummet ska vara lite större, som inte passar Bokloks koncept. Och så kan Boklok ha svårt att komma in där. Nu håller det på att luckras upp även i Jönköping. Men det är ett exempel på hur kommunen kan underlätta den här processen. Men kom ihåg att vi bygger mycket nu. Det är inte där vi måste bygga mer, självklart. Men det stora utmaningen ligger nu att hitta modeller för att hjälpa människor in på bostadsmarknaden som har lite mindre tjocka plånböcker. Det är den stora utmaningen.
Vi får alltså 160 000 människor som får asyl under 2016 och 2017 i Sverige enligt Migrationsverkets beräkningar. De ska in på bostadsmarknaden. Det är alltså 80 000 lägenheter utöver de befolkningsprognoser vi tidigare haft. Och vi hade en bostadsskuld i många delar av Sverige redan innan när vi började. Så att där ligger utmaningen, och då måste man till de här billiga koncepten, men också självklart instrument från statens sida för att hjälpa in människor på den ägda bostadsmarknaden och jobba med bostadsbidrag och den typen av instrument. Och där är ju tyvärr de här 22 punkterna ganska torftiga i det avseendet. Peter Danielsson, reflektioner på de tre presentationerna? Ja, det var ju intressanta exempel allihop tycker jag, som Stefan sa här, bara kan ta ut och köra på. Men jag ser kanske inte riktigt att det är den stora lösningen på hur vi får upp volymen på bostadsbyggandet som ligger i de här byggemenskaper. Jag tror precis som du sa tidigare att det är inte det som kommer generera de stora volymerna. BoKlok är ju lite inne på den med tanke på den industriella konceptet kring det. Det tror jag fler behöver göra. Det har ju varit lite märkligt om man tänker historiskt på bostadsmarknaden i Sverige, så har vi ju egentligen byggt varje hus som en prototyp. Och som har byggt en ny prototyp varje gång. Och där kommer ju ett sådant tänk nu som jag tror är en del av lösningen. Sen när vi lyssnar på Olof så känner jag att det är ju framförallt lösningar på hur vi hanterar miljonprogramsområdena. Hur vi ställer om dem, lyckas renovera men också lyckas förtäta dem mer. Vi har flera exempel där vi jobbar på samma sätt i Helsingborgs stad där jag kommer ifrån. Där vi jobbar precis på samma sätt men där vi också då för in förtätningsmomentet och dubblar antalet bostäder i de här miljonprogramsområdena samtidigt med bibehållna effektiviseringar när det gäller energi till exempel och energinivå. Så där finns en del av lösningen ligger i att förtäta de här utanförskapsområdena också. Sen tror jag att om man ska få riktig volym så då handlar det om att tänka mycket mer radikalt. Jag tror vi skulle behöva ett regelförenklingspaket på nationell nivå som inte bara petar lite som de här 22 punkterna utan som verkligen tar lite större grepp. Plockar bort hela instanser i överklagande processen, plockar bort möjligheten för en del så att vara sakägare. Går betydligt längre när det gäller riksintressen, bullerkrav och annat som gör att vi kan få fart på bostadsbyggande på fler ställen. Den typen av mer radikala lösningar efterfrågar jag. Skulle en framkomlig väg kunna vara att testa det i en region? Om vi hade fått det så hade vi gärna velat göra det. Helsingborg är gärna, eller hela Skåne för den delen är gärna försöksområde för lite friare byggande. Mm. Björn Abelsson från Lund, kommentar? Ja, det är positivt både med kombohus och med BoKloks lösningar. Dock tror jag att de i första hand lämpar sig i kollektivtrafiknära lägen en bit ut. Där vi också behöver bygga. För problemet vi har nu det är att vi har oerhört hett när vi förtätar. När vi bygger i innerstaden. Där har vi inga problem alls. Åtminstone inte i Lund jag vågar påstå vad det gäller alla större tätorter i Skåne. Vi är ju... Och det är ju vad vi satsar på väldigt mycket nu, att förtäta och lära oss av misstagen från förr. Vi har ju som kommuner tyckt att när vi bygger skolor och äldreboenden, då ska de vara exklusiva. De ska få sin egen marktilldelning och där ska minsann ingen annan verksamhet vara. Så har vi inte råd att tänka längre. Vi måste blanda mer. Vi måste våga bygga bostäder ovanpå skolor och äldreboenden och våga blanda verksamheter. Och där har vi lärt oss redan och det delar vi gärna med oss av. Sen kan jag säga byggemenskaper hittills, så när vi har försökt få igång dem så har vi haft svårt att hitta dem intresserade. Vi måste hitta ett sätt att marknadsföra det konceptet bättre, för det är för få vanliga människor som känner till det ännu så länge. Men det är en väldigt bra initiativ, och dessutom att kombinera, som alternativet var från Malmö, kombinera förtätning med renovering och se till att renoveringskostnaderna blir låga. Riktigt snyggt, och det tar vi gärna efter. Olof-effekten får vi sprida lite igen, tror jag. Nästa. Ja, alltså väldigt mycket är sagt. Jag tycker alltid det är spännande att höra idéer, nya tankar. BoKlok är inte så nytt, det har vi hört av ganska länge. Jag tycker det är roligt om vi lyckas få in bogemenskaper i Sverige som ju än så länge inte är så många. Och sen varje gång man hör talas om möjligheter som här Olof lyfte. Mm. Det tycker jag är väldigt spännande. Och det finns ju fler sådana exempel från Sverige där en långsiktig fastighetsägare liksom med väldigt varm hand tar hand om sitt område. Och det tycker jag är väldigt spännande. Sen är det ju så att, precis som ni har varit inne på, det byggs ju väldigt mycket och det är ju bra. Vi behöver dock bygga än mer. Och därför så anser jag att vi måste jobba mycket mer med både regelförenkling, men vi måste också våga ta tag i ett gäng av de här andra frågorna. Och
den frågan som väl kanske har diskuterats allra mest under de seminarier jag har varit med i, det handlar ju faktiskt om de ekonomiskt mest utsatta hushållen. Och väga fram, och kanske för unga, och Veidekke och Stefan har ju varit uppe med det här med bospar, och det är inget nytt, och bolån eller statliga bolån och så. Jag tror vi behöver generellt sett titta vidare på de här frågorna, och jag vet att från vårt håll har vi sagt att de förvärvsgarantierna som infördes tidigare används inte. Kan vi skruva till dem lite? Och från vårt håll så tycker vi också att man ska utreda till exempel det här med bospar. Men jag ska komma tillbaka lite med det här med markbrist, eller brist på byggklar mark. För det känns som en väldigt återkommande fråga. Jag tror också vi behöver skärpa väldigt mycket av regelverken, och Peter lyfter ju egentligen väldigt mycket av det vi vill. Men här är ju kommuner som också måste vilja. Jag träffar tyvärr kommuner som säger så här: nej, men vi vill inte ha boklok. Vi vill inte ha kombohus. Vi vill inte... Lite fina kanten. Ja, någonting är det. Och jag tycker det är synd. Självklart kanske man inte sätter de här mitt i innerstan. Men alltså, vi behöver ju bygga många sorters bostäder. Och här krävs det ju liksom att många kommuner vill också. Tack Eva-Talén för det. Nu ska vi bjuda upp Märta Stenevi från Malmö stad, som tidigare var regionråd. Och det är så att Märta, hon tillkom lite sent i mitt körschema, så hon var inte med. Men jag ber om ursäkt Märta, men du kommer upp perfekt timing för att prata lite grann utifrån ditt perspektiv. Du är alldeles nytillträdd kommunalråd i Malmö, tidigare regionråd. Stämmer. MP. Men nu fick jag ju tillfälle att göra en väldigt dramatisk entré istället, så det är ju inget ont som inte har något gott med sig. Det var ju jättebra. Nej, men kommentaren från vår sida, nu har vi ju pratat lite om Malmö redan här idag, men det är väl två saker som jag tycker är rätt så viktiga. Regelförenklingar, absolut göra det enklare, men inte sänka kvaliteten. Vi har lyckats bygga bostäder i Sverige de senaste 60 åren utan att tumma på kvaliteten, och det ska vi klara att göra framöver också. Det ska inte vara någon omöjlighet. Men däremot så skulle vi behöva prata om hur man kan efterfråga sin bostad i större utsträckning. Hur man kan få, vi pratar om resurssvaga grupper. Och då har vi en tendens att börja prata om billiga hyresrätter, och så ska vi liksom på något sätt hitta någon typ av andrahandslösning, eller inte i form av andrahandshyreskontrakt, men i form av lite sämre, lite billigare lösningar. Det vi skulle behöva är ju att hjälpa fler in på bostadsmarknaden, så att man kan börja göra en bostadskarriär och faktiskt kunna köpa sitt billigare boende. Att vi inte hela tiden använder hyresrätten som ett exempel på det billigaste boende, därför att det är det inte nödvändigtvis. Däremot så har vi en marknad just nu som gör det ganska svårt att ta det där första klivet in, trots att det kanske skulle vara en betydligt bättre affär både samhällsekonomiskt och för individen. Och det tror jag är en ganska stor knut vi har att knäcka framåt. Anna Granat Hansson, nu har vi tittat på lite olika exempel på lösningar, får man säga. Om du skulle få identifiera det absolut viktigaste som vi behöver fokusera på nu framöver. Det är en ganska svår fråga. Men jag misstänker att det är någon som kan svara på, så det är du som forskar på det här. Vad bör vi skriva på mest? Vad är det viktigaste att fokusera på för att lyckas med det här enorma utmaningen? Det här är den fråga som jag alltid får i alla paneldebatter. Oraklet i Delphi när det gäller det här. Ja? Det obstinata svaret är att det finns ju inte bara en sak, utan allt måste ske samtidigt. Att du skulle, och det är därför det är så svårt. Och om du skulle, om jag försöker ett varv till, om du skulle identifiera några saker som är viktigast att fokusera på. Regelförenklingar, där borde man knyta ihop säcken, tycker jag. Det har varit en diskussion under väldigt lång tid. Och nu liksom borde man bestämma sig för det här ska vi göra, det här ska vi inte göra, nu kan vi gå vidare. Plocka av och gå vidare. Tydlighet. Ja. Sen så är det ju hyresrättens roll inför framtiden, som man borde reda ut, där partierna borde uttala sig väldigt tydligt om vart de anser att vi är på väg. För det är väldigt väl mycket hummande runt det från alla håll. Och du får önska en tredje. Och sen subventioner. För det är både det, hur man tar sig in på ägarmarknaden och hur man producerar fler hyresrätter, innebär ju oftast i debatten någon form av subvention. Vad ska vi välja där? Mm. Skiljelinjer och viktiga frågor. Ja. Stefan Attefall? Ja, men det för resurssvaga hushåll vill jag tillägga. Alltså det finns ju statsbudgeten ungefär 15 miljarder kronor, eller
10 miljarder i statsbudgeten och 5 miljarder ligger i kommunsektorn som går till olika sociala bostadsändamål. Bostadsbidrag, subventioner till byggföretag och energieffektiviseringsrenoveringar som ska vara en slags hyresrabatt. Bara ta den där delen. Det är 4,2 miljarder kronor som går till byggföretagen för att man ska försöka, tror man då, hålla ner hyrorna. Men det kommer att sippra ut i form av högre renoveringskostnader där byggbolagen räknar baklänges och lägger sig på en högre nivå. Så funkar det i verkligheten. Ta de 4,2 miljarderna och förstärks bostadsbidragen istället. Hjälp människor att få mera pengar i plånboken. Inför startlån så man kan komma in på den ägda marknaden när man är, ska säga, nyetablerad. Man får hjälp. Man ska självklart ha en egeninsats även då, men man kanske kan ha något lägre egeninsats. Använd studiemedelssystemet som en slags modell för detta. Jobba med bosparande. Använd pengar till sånt och stärk människorna istället för byggbolagen. Då kommer man med kanske marginella tillskott från statskassan att kunna lösa ut många av de här frågorna. Men då måste man inse hur bostadsmarknad och byggbolag fungerar. Och den förståelsen, det är den som saknas många gånger hos politiker. Märta och sen Björn. Jag måste haka på det, för att jag tycker att det där är extremt centralt. Inte minst utifrån att när vi pratar om att bygga för en resurssvag grupp, så är det ju faktiskt så att vi har egentligen byggt rätt många av de bostäderna redan. Om man nu får vara liksom lite sådär, är vi överens slänga om att sig lite ändra regeringens politik på den punkten alltså? Att vi inte ska bygga mer bostäder? Nej, att vi inte ska subventionera byggbolagen utan stödja människorna. Pass. Jag återkommer när jag har 3 veckor istället för 2. Okay, men det jag däremot vill haka på dig med och hålla med dig om, det handlar om flyttkedjorna och hur vi ska få loss de här bostäderna. Vi hade en bild innan som pratade om den här väggen. Nu får ni stänga öronen som var här innan. Men vi hade Reinhold från Fastighetsägarna som pratade om att hela den där vita väggen skulle kunna vara få illustrera bostadsmarknaden. Och då är den lilla gröna skylten är nyproduktion. Jag tänker skamlöst sno hans bild, för den var väldigt bra. Därför att då ser man ju plötsligt också väldigt lätt illustrerat vad det faktiskt handlar om i att få loss rörligheten på den stora vita väggen, snarare än att vi lägger all politisk energi på den lilla gröna pluppen. För någonstans är det ju faktiskt det vi behöver få till, att vi behöver få människor att flytta på sig och göra bostadskarriär, och helst gärna inom sitt bostadsområde, så att vi också bygger en social hållbarhet i våra städer där vi inte får de här transit områdena som innebär att vi har stora samhällsekonomiska kostnader för att människor flyttar på sig för fort ur ett område, utan att vi faktiskt bygger upp en gemenskap och en sammanhållning och en möjlighet att bo och verka och ha ett liv i ett bostadsområde. Så det är det vi vill haka på. Sen så ska jag återkomma med synpunkter på mer teknikaliteter lite senare. Och han sa också möjligheten till att se över befintliga kontor och göra om till bostäder för samtalet. Björn och sen Peter. Ja, och jag vill börja konstatera, i Lund, och jag påstår att det är likadant i Malmö och Helsingborg, så kommer vi inte att vänta på att regeringen gör saker. Vi bygger i Lund redan mest i Skåne per capita, och vi kommer att göra allt vi kan för att spänna musklerna för att kunna bygga mer. Men vi behöver hjälp på 2 plan. Mm. Det ena är just det som både Stefan och Eva var inne på. Det vill säga att vi har en mer social bostadspolitik egentligen. Det vill säga att vi måste se till att även resurssvaga kommer in på bostadsmarknaden på ett bättre sätt. Och det andra är att kunna bygga i det jag kallar för C-lägen. Det vill säga för Lunds del, i Dalby, Veberöd, i våra östra kommundelar. Där vi har marken, där vi har jättegoda kollektivtrafiklägen. Men där marknaden har en tendens att vara lite tveksam fortfarande, för man kan ju bygga i A-lägena långt in i tätorten Lund. Mm. Och där behöver vi hjälp och lite nya knep från statens sida. Men vi har också mycket att lära av våra gamla. Vad är det för knep, Björn? För att öka flerkärnigheten? Har du raggat företag som vill göra detta? Du kanske vi har ett knep själva. Ja. Och det är att vi tar och kör fleråriga avtal. Det vill säga att det företag som bygger i A-läget, i guldläget, också får bygga i C-läget. Men vi behöver ytterligare stöd från statens sida. Kanske hittat på fastighetsbolag som vill etablera sig i kommunen, som kanske får köpa lite kommunala hyresrätter i löfte mot att de också bygger där borta. Ja. Hitta lösningar. Det finns massa så här möjligheter om inte man är så låsta i nuvarande positioner. Och man gör det på massa håll också. Ja, jag tror inte på att sälja ut hyresrätterna. Men vi kan lösa det efteråt. Det blir totalt sett mer hyresrätter byggda. Jag tänkte vi skulle gå vidare lite grann till upprustning.
av befintliga bostäder, för den är väldigt viktig för att möjliggöra de människor faktiskt att bo kvar i, vi pratar framförallt med miljonprogramsområdena. Och Olof har ju berättat här hur de har gjort i Malmö på Lindängen. Men hur kan vi finansiera upprustningen? Hur kan vi liksom nivellera så att det inte blir så otroligt dyrt så att vissa människor kanske inte ens har möjlighet att bo kvar? Peter? Ni har gjort en del i Helsingborg. Ja, exakt. Vi har gjort en del. Jag sa att vi har ordföranden i Helsingborg som sitter här i publiken. De har gjort jättemycket på det på den sidan. Inte minst Drottninghög som är ett miljonprogram som var det i Helsingborg. Där vi har gått in och egentligen sagt att vi ska lättrenovera vissa av bostäderna där. Och sen ska vi renovera lite mer i andra. Men det som hände sen var att när vi gick in och talade med hyresgästerna där så visade det sig att betalningsviljan var betydligt högre än vad vi trodde. Så de allra flesta valde att faktiskt göra om både badrum och kök. Och men de fick en möjlighet att välja innan ni började renovera. Ja, och sen en väldigt bra dialog. Man knackade dörr och pratade med alla hyresgäster. Och sen har man också erbjudit en successiv införande av hyreshöjningen. Över 5 år så taktar man in hyreshöjningen. Och det har varit en jättebra modell. Sen kopplat till det då, som Olof berättade här tidigare och som Märta också var inne på, så vill vi ju gärna säga att man kan göra bostadskär i området. Och där bygger vi nu nytt inne i miljonprogramsområdet för täta helt enkelt. Både då försöker vi få till bostadsrätter där, men också hyresrätter. Så att de som får ett jobb, kommer in på arbetsmarknaden och lyckas i området, inte då lämnar området direkt om man får den här sociala turbulensen. Och det där har fallit ut väl än så länge i alla fall. Så det är ett gott exempel. Sen tänkte jag på det som Stefan sa här om man måste se till så att människor kan efterfråga och prata om bostadsbidrag. Men i grunden så missar vi ju att människor faktiskt behöver ha ett jobb. Det är ju det som är liksom huvudsakliga möjligheten att sen kunna efterfråga en bostad. Så vi har ju, jobbfrågan är ju jätteviktig för hela bostadsfrågan också. Att se till att alla kommer in på arbetsmarknaden. Björn och sen Märta. Förlåt. Det var Eva först. Ja, och sen Björn och sen Märta. Jag tänkte det. Men för att börja. För att börja med att komma in på det här med renovering, så jag tror man skulle kunna titta över regelverken lite till då. För jag har hört att det kan ta väldigt lång tid och vara väldigt oklart för en fastighetsägare. Men jag tycker man hör så väldigt många bra exempel där man just har den här att man får välja olika nivå. Och ofta blir det då mycket högre nivå än vad man kanske befarade eller trodde. Och det visar ju precis på betalningsvilja och att människor tycker det är väldigt roligt att få fräscha, fina lägenheter. Men också jobba med den liksom, sociala hållbarheten och liksom stärka hela. Och det finns massor av fantastiska exempel runt om i Sverige faktiskt som man kan lära av. Och då kan man ju bara gå då. Och jag vet ju i Lund jobbar man ju också ute på, ja, inte i C-lägena då, men B. Ja. Ja. Nej, så att det finns redan idag mycket exempel och det här tror jag bara man behöver lära. Sen skulle jag vilja komma in lite på det där, var bygger vi och var bygger vi inte. Och ibland så har jag en känsla av att de kommuner där man verkligen vill och hitta nya aktörer och jobba offensivt och tar alla de här kontakterna, de hittar det här nya och nya sätten och nya företag. Och om man försöker fundera på hur man gör sina planer och har sin markpolitik så kan man också liksom hitta fler av de lite mindre eller medelstora lokala företagen och sånt är väldigt viktigt att få in. Mm. Björn? Ja, jag ska ändå sticka ut hakan lite. Vi har fått inlägg som säger att vi nästan ska glömma bort miljö- och klimathänsynen, ja, ifall man drar det, hårdrar det. Det var inte så. Men och där vill jag påpeka att framförallt när vi pratar hyresrätter så är ju driftsekonomin oerhört intressant. Men där finns det en ganska stark konsensus. Och då är det värt att göra hellre lite högre startkostnad och vi får en låg driftsekonomi. Och då handlar det om energieffektiva hus och så vidare. Och där jobbar vi fortsatt för det i Lund, självklart. Och just för att även driftsekonomin ska vara låg. Och jag vill ta ett exempel i övrigt. Parkeringsnormen. Vi har en parkeringsnorm för att se till att det verkligen byggs bilparkeringar. Samtidigt så är vi i kollektivtrafiknära lägen. Och ifall man ser ut till att ha bilpool till exempel. Vi har flera lyckade exempel nu. Beredda att minska parkeringarna till en väldigt låg nivå. Och där går klimat och miljöhänsyn. Och faktiskt en mycket lägre boendekostnad hand i hand. Och det är vi glada för att kunna skylta med.
Vi tar Märta och sen tar vi Eva, sen tar vi Peter och sen tar vi Stefan. Nu hann det ju bli två saker jag tänkte jag skulle svara på då. Och, men då börjar bakifrån och så börjar med det som Björn säger. Därför att nu har jag stått på ganska många seminarier den här veckan tillsammans med byggindustrin. Och det vi har varit rörande överens om, dem och jag i alla fall, det är att om vi ska ha en konkurrenskraftig byggindustri framåt som hittar de lösningar som man faktiskt gör lönsamma, som innebär att man i de företagen får en bättre lönsamhet, så handlar det väldigt mycket om miljö och klimat. Där är det liksom ingen målkonflikt däremellan, utan tvärtom så finns det en enorm målsynergi i att vi faktiskt kan driva fram och låta det bli en väldigt viktig konkurrenskraft på en global marknad för de svenska företagen. Så att där tror jag att det faktiskt inte handlar så mycket om att värna som det handlar om att släppa loss. Vi skulle kunna släppa lös marknaden mycket, mycket tydligare genom att vi efterfrågar vad vi vill ha för nyttor. Och sen kan marknaden utifrån sina konkurrenssituationer komma med vad det är för lösningar som levererar de nyttorna för vårt samhälle och därmed också kunna ta betalt för dem och göra det lönsamt. Och där kopplar jag då lite grann också an till det som Peter var inne på, för att när vi pratar, nu pratar vi för all del bostadsbyggande i första hand och inte stadsbyggnad, men när jag tittar på Malmö efter den här mycket, mycket korta tiden jag har haft i den här rollen, så är det ändå om det är någonting som blir väldigt tydligt, så är det vi behöver väldigt bra infrastruktur för flöden in och ut ur staden. Och det behöver vi behöver naturligtvis bra flöden inom staden också, men vi behöver de flödena där för att vi ska ha, om jag får bestämma, så många stora internationella huvudkontor som möjligt till Malmö. Av den enkla anledningen att den typen av verksamheter drar med sig en annan typ av arbete och servicejobb runt omkring som vi behöver till vår befolkning. För kan vi hitta fler av den typen av jobb, och de skapas inte, men vi kan locka dem till oss. Kan vi locka till oss den typen av arbete, då kan vi också skapa den efterfrågan på marknaden som gör att vi faktiskt får mycket, mycket lättare att bygga än när vi ska jobba med en massa konstruerade lösningar som vi någonstans faktiskt ändå är inne på här idag. Utan vi kan helt enkelt låta marknaden ta hand om den frågan då, om vi skapar de här förutsättningarna. Men då får vi inte fastna i en byggdiskussion som bara handlar om hur vi ska bygga sämre och billigare hyresrätter, utan då handlar det faktiskt om att vi bygger stort och attraktivt och en tät stad med goda kommunikationer som gör att företagen kan komma till. Okej, Jan, ni fattade min poäng. Ja. Peter och sen Stefan. Ja, precis, några poänger. Det här med rörlighet tror jag är jätteviktigt. Märta pekade på väggen här. Tittar vi till exempel i Helsingborgshems bestånd då, som är 12 000 lägenheter, så är ungefär 6 000 av dem, de har en hyra under 6 000 kronor i månaden. Och det är liksom de lägenheterna vi måste få fria för de som har mindre möjligheter att betala. Och då måste vi få folk att röra på sig. Och då finns det ju ett antal saker som vi behöver göra där, och vi har varit inne på en del av dem. Och där tror jag också man måste vara lite mer radikal och våga lite mer för att få fart på det. Tittar vi sen vidare på de stora hindren, i alla fall i Helsingborg, så handlar det om bullerregler. Där har vi en sån helt bizarr sak som att industribuller, det kommer från en hamnverksamhet, och det är industribuller, det är inte trafik. Så när lastbilen kommer körande på hamnleden så är den trafikbuller. Sen kör den genom en bom in i hamnen, samma lastbil alltså, och då blir den industribuller och så kan vi inte bygga i närheten. Sådana saker måste vi liksom bara komma bort från att lösa, och där har vi ju tyvärr fastnat lite på nationell nivå just nu. En annan sak är ju riksintressena då, som är ju jättesvåra och jättemånga, helt odefinierade. Och jag tycker att bostadsbyggande borde vara ett riksintresse bland andra då, och så borde man samordna de övriga. Och sen var ju någon inne på det här med att omvandla kontor till bostäder. Då måste man titta på momsproblematik idag. Vi bygger många nya moderna kontor i Helsingborg nu, och då vill vi ju så att säga, göra bostäder av de gamla icke-ändamålsenliga kontoren. Och det går inte idag, det går inte att räkna hem det på ett bra sätt. Det tror jag också är en sån sak som man måste titta på. Det finns en del att skriva på, med andra ord. Exakt. Stefan, jag tänkte och sen gå tillbaka till frågan som jag tror handlar om renoveringar. Jag är ordförande i kommunalt bostadsbolag i Jönköping, Vätterhem. Vi har alltså renoverat, skött om våra hus successivt under lång följd av år. Vi har inga underhållsberg. Vi har energieffektiviserat radikalt. Vi ligger ungefär i det här Skåneinitiativet med 30% reduktion en viss tidsperiod. Och nu säger regeringen, nu får ni bidrag om ni renoverar era fastigheter. Undersköterskan som bor i en av våra lägenheter får alltså inga bidrag. Men den fastighetsägare som inte har skött sina fastigheter ska nu få bidrag från skattebetalarna. Alltså det rätt man måste uppmuntra ett ansvarsfullt förvaltarskap när det gäller just fastigheter. Och det gör man inte genom att ge bidrag till de som inte har skött sig. Men om man inte har skött sig eller att man har extremt mycket stora behov. Luleå, Skellefteå, Botkyrka. De har ett par saker gemensamt. Ett, det är socialdemokratiskt styrda kommuner. Två,
De har upptäckt att vi behöver mera pengar i våra kommunala bostadsbolag för att vi ska orka med renoveringarna och vi ska orka öka nyproduktionstakten. Vad gör de då? Jo, de bjuder in och säljer en del av det beståndet till andra privata hyresfastighetsbolag som vill jobba långsiktigt, som både åtar sig att köpa och att bygga i kommunen. Summan summarum, mer pengar i den kommunala bostadsbolagen för att de ska bli ännu mer aktiva och fler aktörer som bygger hyresrätter i kommunen. Det som hindrar sådana lösningar, det är bara ideologiska blockeringar. Det finns en massa kapital som vill investera i hyresrätter, för man inser att det är lönsamt, det är säkert och det är tryggt och det är långsiktigt. Det är låg avkastning, men det är säker avkastning. Men det här är bara ett exempel på att det finns lösningar. Man behöver inte gå via undersköterskans skattepengar för att finansiera bostadsbolag som inte har skött sig. Man kan hitta lösningar på andra sätt. Tack Eva. Din tur. Jag ska bara liksom lägga en kommentar. Jag blir så trött att så fort man börjar prata om att man ska försöka pressa priser och göra den här biten, så då får man lite det här. Ja, men vi kan ju inte göra avkall på miljö och hållbarhet. Nej, självklart inte. Det vore väl totalt omodernt nu för tiden. Det är väl ingen som vill det ens. Utan det är en total självklarhet att man gör det. Så jag tycker vi kan lämna liksom sådana kommentarer därhen. Jag ska komma tillbaka lite till det här med bullerfrågan. Det är både det här med industribuller och trafikbuller som ställer till det. Men jag kan tycka att man har liksom en gammeldags syn på det här med buller. För vi mäter buller på fasads utsida. Samtidigt, var vill människor bo? Ja, men man vill ju bo vid tågstationen eller där bussen stannar. Och då måste man ju kunna göra det även i en liten lägenhet. Och det är liksom väldigt svårt idag. Det här behöver vi modernisera, och tänker jag lite på lite längre sikt så är väl bullerfrågan också liksom en delvis övergående fråga i min värld, för då kommer vi ha elbilar och de låter inte speciellt mycket. Så jag tycker vi måste våga ha det perspektivet också. Men det här måste vi göra någonting åt, för jag tycker det är gammeldags regelverk. Och sen riksintressen som Peter var inne, som ställer till liksom oerhörda problem på många håll därför att de är inte definierade, staten inte tydlig. Därtill lägger man till ett par hundra meter utanför varje riksintresseområde där man inte kan göra saker. Det är helt ohållbart. Så att det här behöver vi liksom rensa upp i om vi ska komma vidare. Klockan är nu 17.01. Detta är gigantiska frågor vi diskuterar. Det finns oerhört mycket att skruva på. Vi har sett tre goda exempel. Vi har hört inlägg från olika politiska delar av samhället, regionalt, och vi har sett från olika partier. Anna, en slutförande reflektion från din sida. Vad tror du om vi kommer hit om ett år? Vad har vi gjort under det här året framöver, om du får lite sierska också? Kommer vi kunna lösa upp några av de här knutarna och komma framåt? Ja, det tror jag faktiskt. Speciellt regelförenklingarna. De är så långt, de är så mogna nu. Att vi tror du att det kommer bli någon form av blocköverskridande lösningar också som kan vara blicka framåt? Ja, det hoppas jag verkligen. När det gäller regelförenklingar, så den här basnivån kan man ju komma överens om redan idag. Så att, det är väl det som är mest hoppfullt. Sen när det gäller de andra frågorna så har man ju väldigt olika åsikter. Och där är det ju verkligen upp till parterna att komma till bevis nu. Ja. Upp till bevis i bostadsfrågan. Finansieringar och goda finansieringsmodeller och goda exempel framöver behöver vi gott om. Tack till er som var här och berättade. Tack till panelen. Ni får fortsätta diskutera detta i många, många sammanhang framöver så att vi kommer snabbt framåt. Tack för att ni kom och tack för att ni lyssnade, publiken.